är innovationsförmågan, kreativiteten och entreprenörskapet. Och det som jag ser som väsentliga delar där är exempelvis att det som är Ung Företagsamhet, att vi ska sprida det till flera program, att de ska få en starkare ställning runt om i landet. Jag vill gärna att det som heter Yrkescollege, har ni hört talas om det? Att det kan spridas till flera gymnasieprogram än enbart yrkesprogrammen. Exempelvis att naturelever ska ha en lika naturlig koppling till exempelvis medtech-branschen eller life science-branschen som de mer ska säga, yrkesinriktade industriprogrammen har gentemot de industrierna. Det här kan spridas och göras till ett framgångsrecept över hela paletten så att säga. Sen så tror jag att det som är yrkesprogrammen, ni vet hur läget har varit de senaste åren, att attraktionen har fallit, att vi verkligen måste jobba med att de ska få en högre status, för att de är jätteviktiga för arbetsmarknadens kompetensförsörjning. De är viktiga för strategiska branscher inom exporten, näringen, välfärden, och idag saknas det tillräckligt många som är utbildat i det avseendet. Mycket förklarat av att högskolebehörigheten togs bort, och det är klart att ingen eller de flesta av vår generation tänker jag vill ha valfrihet, jag vill ha öppenhet inför framtiden, och man vill inte ha den här stängda dörren i ansiktet. Så att jag tror att högskolebehörigheten ska återinföras för de högskoleförberedande eller för de yrkesprogrammen. Kanske inte så att man måste läsa dem, men i alla fall att det ska vara en utgångspunkt om man verkligen inte vill läsa de här ämnena, att man ska välja bort dem. Sen lite kort, kunskapslyftet. Vi vill investera fler, i fler utbildningsplatser. I allt från vuxenutbildningen, genom yrkeshögskolan, till universiteten och den högre utbildningen. För att vi tror att en stark ekonomi kräver en arbetskraft som kan omkvalificera sig livet igenom. Så det här kommer vara en prioriterad fråga för regeringen framöver. Och det kommer troligtvis att stärka vår sysselsättning, pressa tillbaka arbetslösheten, men också då förbättra matchningen och omställningsförmågan på arbetsmarknaden. Nu tror jag nästan att jag har hukat mina 5 minuter. Så måste jag säga den sista saken, men faktiskt inte den. Digitalisering. Jätteviktigt. Vi ska ta fram en digitaliseringsstrategi som måste omfatta hela skolan från grundskolan till gymnasieskolan och vidare. Och då måste man titta dels på den materiella försörjningen, hur ser vi till så att det är infrastrukturen för att klara av digitaliseringen framledes. Men också hur fyller vi undervisningen och verksamheten på rätt sätt så att vi möter framtidens utmaningar i det här avseendet. En viktig komponent är exempelvis programmering för kidsen redan i den yngre åldern. Så det här kommer ju definitivt vara viktigt för framtidens kompetenser och för vår ekonomi. Så, tack! Oj, det där är knappt. I dessa tider när sommaren inte kommer.